Men sen har vi ju det också att börja fundera på, alltså oavsett vad som visar sig är mest framgångsrikt, hur ska det här byggas på för sätt rent konstruktionsmässigt? Mitt namn är Peter Hagfalk. Har jobbat i Scanias motorbearbetning efter gymnasiet och nu pluggar jag till maskiningenjör. Jag heter Kalle Norman och jobbar som verkstadstekniker här på Högskolan Dalarna. Eximus-projektet går ut på att bygga ett rälsgående fordon som drivs med el. Målet är väl såklart nytt rekord, men det får vi inte säga för Patrik. Jo, det får vi, men Patriks mål är att vi ska tävla. Vårt egna mål är såklart att slå Eximus 3. Jag heter Björn Färm och jag är 28 år gammal och läser till byggnadsingenjör. Tävlingen är den 25 maj och tills dess så ska allt vara gjort. Det vore ju toppen om då vi är klara i Gävle sen att ni kan liksom summera, okej, vad gav det här oss? Och så här. Hur ser det ut hos er då, Ricke? Jag heter Ricke och Lars, är 31 år och studerar andra året till byggingenjör. Vi håller på med hjulen, jag och en kille till, Morgan. Nu håller jag på och svetsar och försöker få kläm på det där, så att önskan att vinna är ju stor, men det känns som att det är mycket arbete kvar på kort tid. Jag heter Morgan Wilhelmsson, jag är 20 år och studerar energiingenjörsprogrammet. Idag har jag provat tygsvetsa lite grann. Har aldrig svetsat förut, det är nytt, men det går framåt. Ja, jag tycker att det är svårt att svetsa. Beroende på vad det är för material så är det mycket inställningar och grejer. Så att, ja, det är en hel del att hålla reda på. Behåll lugnet och fokus och tänk strukturerat och glöm inte bort att ni snart är ingenjörer och så vidare. Utan det kommer att bli värre så, vad gäller den bemärkelsen, att det kommer att vara mycket som ska produceras på kort tid. Eller hur tänker ni? Vad händer efter vindtunneltestet? Som planen ser ut nu i projektet så ska vi skriva ut ett antal modeller på olika karosser och åka till en vindtunnel i Gävle. I vindtunneln hoppas vi få svar på vad som är en bra form, vad ger minsta luftmotståndet. I Eximus-projektet så är det jag och Simon som ansvarar för karossen. Ja, jag heter Simon Axelsson och läser som maskiningenjör. Och vi har skapat olika 3D-modeller för att sedan kunna testa i vindtunneltester. Så att vi vet hur vi kan optimera vår Eximus inför tävlingen. Jag heter Leif Claesson och arbetar som forskningsingenjör på Högskolan i Gävle. Och jag är ansvarig för vårt vindtunnellabb. Ta gärna av skorna och gå in och titta i vindtunneln. Lite trångt och obekvämt, men så är det när man jobbar i ett labb. Det fläktar skönt här inne. Idag har vi ju varit i Gävle och testat former på karossen. Med hjälp av vindtunneln kan vi bestämma vilka formerna som ger bäst resultat. Om man tänker på luftmotstånd. Man blåser på en storm här och ser om man står kvar. Det här var tillräckligt. Det är något att skära med.
Nu ska vi prova modellen som Eximus 3 körde på. Jag försöker göra en knut på en fiskelina som inte vill böja sig som jag vill. Kör vi nästa. Vi har varit i Gävle i vindtunneln. Vi har sett små skillnader men ändå tydliga skillnader på de olika karosserna. Så vi är ganska säkra på vad vi vill åstadkomma med vår kaross nu. Jag kommer ju med i XMS-projektet när det ska till att bygga så görs det praktiska. Så att då handleder jag och hjälper till. Idag har jag jobbat med det här, vårt kronhjul till transmissionen. Så nu har jag svarvat inner- och ytterdiameter på det här. Så nu är det klart för att lämnas till en firma som ska fräsa kuggar på det. Här har vi fått lite av våra beställda grejer. Det är det som ska bli axelbalkarna. Vi ska limma fast lagerhus i ändarna och där kan vi sätta motorfäste på ena sidan och bromsen på andra sidan. Nu börjar det dra ihop sig här så det svåra nu blir att hitta tid där maskinerna är lediga i verkstaden. Jag känner mig inte stressad ännu, men det kanske kommer. Ja, det känns som att det är mycket som ska klaffa för att det ska gå bra. Så stressen kommer nog mer och mer ju närmare vi kommer. Så här ser ju hjulen ut när de är hopsvetsade och någorlunda runda i alla fall. Lite klumpig svets som ska bli en snygg profil sen. Idag hade vi avstämningsmöte ihop med Patrik under lunchen och sen satte jag igång med hjulaxlarna. Finns det ingen större sax?
Ska vi sitta där och så kan jag ta ett kort och lägga upp på Instagram? Tur att inte jag ska sitta i den där. Wow! Det här är Arduino Uno. Den processorn som kommer sköta det mesta. Drar inte jättemycket ström och är tillräckligt kraftfull för det vi ska göra. Och sen en sköld ovanpå med massa kontakter bara för att det ska vara smidigt att koppla i och ur. En strömbrytare för att gasa, hastighetssensor och ställdon. En display som visar hastighet, sträcka, allting. Undrar om jag kan sitta här och köra. Här i Delsbo håller vi på att trimma in vår farkost in i det sista. Testkörningarna har gått både bra och dåligt. Och det är väl bra att det har gått dåligt också, för då har vi sett vad vi måste förbättra. Händer lite oväntade saker även idag, men vi hade för lite spänning på batterierna så det var för lite kräm där, så de kom inte upp i rätt hastighet, och så hade vi ett för litet drev så motorn arbetade inte i sin optimala varvtal. Okej, om du kan hålla. Ja. Och så att vi ska kunna kravla oss under där. Ja, det är det. Jag kan sätta mig först så kan jag. Du och jag håller tillsammans när Simon sätter sig. Ja. Jäklar vad lite plats det var här. Ja. Jaha, jag har benen för långt fram. Och så kan du släppa. Mm. Sakta men säkert. Ja, kör igen då. Ser du var du ska stanna, Simon? Nej, var ska jag stanna någonstans? Tävlingen som det hela går ut på är en tävling för gymnasier och universitet där det gäller att köra så energieffektivt som möjligt. Arrangörerna monterar en elmätare som mäter energiförbrukningen under tävlingssträckan som är 3,36 km. Tävlingsresultatet räknas i watttimmar per personkilometer. 13,07, där har vi åkt fort. 610. Ja. 985. Ja, Peter, inte för mycket så du lägger på vikt sen. Lägger på vikt. Nervös, det är nog ett bra ord förresten. Just nu känns det varmt här. Ja, det också. Nu kan dalarna rulla fram. Lycka till. Ja, tack. Ja, nu känns det pirrigt. Alltså. Nu är de någonstans här på skogen och glider fram på rälsen. Thank you.
kommer att sätta i någonting extra som drar. Sen ska jag justera de värdena. Tjena Ricky. Han är mätkillen som har byggt den. Han sa att han skulle justera det. Så nu sitter... jag vet inte vad de fick. På tredje plats så har vi från Linköpings universitet Rail Snail version 3. På andra plats har vi Luleå Tekniska Universitet Matrix 4. På första plats inte att säga Eximus 4 från Högskolan Dalarna.